Ja, kära vänner, så är det då dags igen för en ny vecka. I tider som vi aldrig någonsin har sett förut. Utvecklingen är fantastisk. Vilka omvälvningar, vilket tempo. Vilka människor som engagerar sig i att utgör den förändring som de vill se i verkligheten. Alltså ni. Det är fantastiska tider. Den djupa staten. Den går sin sotdöd till mötes. Vi skriver den 15 augusti 2022. Och då, kära ni, då är det dags för en ny vecka. Och det är dags för ett måndagsmys. Ja, det är lite sådär speciellt får man säga nu i de här tiderna. Det har aldrig varit så här någon gång i människans historia. Det är nog helt otroligt vilken uppslutning, vilken utveckling. Det är otroligt glädjande och tacksamt att få göra det här tillsammans med er. Ni ska ha ett jättetack för era gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ja, ni ska ha tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och som vanligt slår vi ett slag för de här underpoddarna med Greberg och Cornelia. Och så har vi våran Free People's Movement. Ingången, inkörsporten till kärnan på den djupa staten globalt på engelska. Fantastiskt. Det här går som på räls. Och det är ju historiska tider. Den 14 augusti, alltså igår, var årsdagen för Potsdam-deklarationen alltså, och när Japan gick med på att ge sig då för att få slut på andra världskriget. Det här hände ju efter att deras förnämliga kejsar Hirohito hade fördröjt krigsslutet ett år. Ungefär lite drygt. Det var för att den här atombomben skulle kunna fylla sin roll i att skapa skräck för atomvapnet. För som alla vet så är det ju på så vis att om medierna inte hade bistått i det här och talat om hur det är i verkligheten som de alltid har plägat göra. Då hade det inte blivit mycket med det där kalla kriget. Det var så att säga en given förutsättning. Och vi ska komma tillbaka lite till det här. Hur var det egentligen med Sovjetryssland eller Sovjetunionen där? Och förhållandet till den djupa staten. Det där är lite märkligt. Och vi ska nog inte helt släppa tanken på att vi kommer att komma i kontakt med det här. Och inte kanske så där jätteliten omfattning heller. Nej, det kan nog bli rätt rejält faktiskt. Jag vet inte. Några kanske har några gamla register. Man vet ju inte. Bra att ha liksom. Vad skulle man annars samla på alla de här grejerna för? Om det inte var för att det fanns någon form av användning av informationen. Vad kan en användning vara för någonting? Men som alla vet att farmor sa, det var ju det här med att det går så många fattiga barn på Londons gator därför att deras föräldrar inte förstod att spela trumf. Med PH kanske. I tid. Kan det vara så? Kan det vara så? Ja, man får ju nästan liksom, och den här Truman då som amerikansk president, var det liksom en bra kille det där på något vis alltså. Och då var han med antitrustlagarna som skulle se till att tigerfarberna, alltså de här globalistintressena, inte kunde fortsätta att bedriva sin verksamhet i samma oinskränkta och
ja, ostörda form. Det gjorde han ju förbannat bra helt enkelt. Bayer och alla de här. Krupp-tyssen. Ja, vi skulle inte tala om Bofors och Krupp, sa Karl Gerhard. Ja, det gjorde vi ju inte heller. Alltså, utan vi höll ju käften alltså. Och tyckte liksom att ja, vi tjänar ju en hacka istället. Och då är det värt det, då är det värt det. Alltså. Annars tjänar ju någon annan pengarna. Ja. Ja, men om inte vi tillverkar vapnen så gör någon annan det. Ja, precis, ja. Då är det lika bra att vi tjänar de pengarna. Mm. Ja, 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 ja. Ja, Krim, där var liksom form av handelsplats någon gång i tiden, tror jag. Har jag för mig. Mm. Vad handlar de om idag? Människor, ja. Mm. Ja, ja, ja. Gammal svensk by, ja. Mm. Gammal svensk by, ja. Och jag vet inte egentligen om man ska säga då, för det är ju egentligen så på dagen då, 15 augusti 45, där händer då. Och lite så här krångligt med de här tidszonerna då. Mm. 15, det är ju dag alltså. Det är ju konstigt. Mm. Och det var ombord på Missouri då, Missouri, i Tokyobukten. Mm. Ja, jag vet inte, ja, det är konstigt alltså. Minnesdagen för andra världskriget, ja. Mm. Är det ju idag då, kan man säga. Mm. Fast man säger den 14, fast det har ju med tidszonerna att göra det där. Mm. Ja, det är konstigt allt sånt här, hur det kan bli med tiden. Och ännu mer konstigt verkar det bra, för då dyker Gandalf upp i flödet. Och liksom den 12 augusti så ja, se till att se åt öster alltså i gryningen, femte dagen. Så kommer ljuset. Mm, en lund, det är ju en skog, öster. Mm. Så kan det vara, ja. Mm, tänk om någon har planlagt det här. Tänk om det är en strategisk planläggning av aldrig tidigare skådad karaktär och omfattning. Kan det vara så? Mm. Hur skulle det annars kunna vara? Det är dags att ställa frågan snart. Tror du allt det här, eller tror ni allt det här bara händer? Mm. Oturen drabbar besinningslöst de tidigare, i vart fall tidigare, proselyterna för den djupa staten. Är inte det konstigt att det blir så mycket otur på en gång? Vad kan det bero på egentligen? Någon annan har ju väldigt tur då. Men nu är det ju givet då att man är med på det här då. Eller tycker det här då att det finns gemensamma krafter som koordinerar sin verksamhet för att bekämpa djupa staten. Antingen så tror man ju på det. Eller också tror man ju inte det. Det är ju där det stannar någonstans. Eller man kan ju dra det ända till så här att antingen finns den djupa staten. Eller så finns den inte alls alltså. Det är ju dit hem man måste dra det här nu. Mm. Och naturligtvis, det är ju lite olika det här med hur man ser på det här med alternativsidan. Det är ju liksom lite ditåt och ditåt det där. Men nu är det ju inte riktigt läge att hemfalla åt, vad ska man säga, allt för stora vidlyftigheter. Det hjälper ingenting. Det hjälper faktiskt ingenting. Och det kan vara bra att minnas i det här läget. Ja, och stackars den djupa staten. Och den femte dagen efter den 12:e frågan om vem det är. Ja, vi vet inte, det är inte riktigt säkert, men det är någonstans ungefär runt 17 i alla fall. Det är helt säkert. Mm. Om det sen händer någonting, vad händer nu egentligen då? Först var det en sån här rally igår i USA. Och det var en massa inbjudna människor som berättade om olika tekniska verktyg när det gäller den här kartläggningen som de i alla fall påstår att de har hållit på med då i anledning av den här förekomsten av den djupa staten som fenomen. Och det har i det fallet då drabbat den amerikanska befolkningen och USAs förenta stater, eller Amerikas förenta stater. Och det får man väl ändå säga verkar vara någon form av klarläggande, men de kanske bara sitter och hittar på alltså, är allmänt konspiratoriskt lagda. Snudd på som er undertecknad då.
uttrycks vara då en härförare för den typen av verksamhet i det här landet. Och ja, vad ska man säga? Det är speciellt. Det är speciellt. Jag har ju sagt lite grann om det här med, eller pratat lite grann om det här. Det amerikanska valet har någon form av, ja, kommer få en påverkan alltså. Så kommer det att bli. Och det är nog inte osannolikt heller att det här, så att säga, tar vägen över Kina i den delen. Alltså, det räcker ju så att säga då att, ja, om vi säger de här, den här räden hos Donald Trump i Mar-a-Lago där, den är ju ganska talande om vi säger som så. Det verkar ju ha gått snett för FBI. Helgen var det rallyn över hela USA. And the FBI. Eller the FBI. Men ja, det är ju konstigt. Helt plötsligt inte ändå Fed längre bara. Och sen verkar det vara som CIA och IRS ligger i pipen också. Vad har de gemensamt de där organisationerna? Ja, underrättelsetjänsterna har ju trots allt då våldsmonopolet i ryggen, så där får man säga. Eller har haft i alla fall. I någon mån. Mm. Lite grann. Men gå smått med det va? Vad hette han? Gnällspiken? Nej, inte gnällspiken utan generalstabscheferna. Ja. Men sa, sa han upp sig? Jaha, Milli? Men vad är han här? Jaha, han kanske är en sån där marionettmilitär alltså. Ja. Mm-hmm. Så kan det ju vara, naturligtvis. Ja, men han dög ju till att hälsa på, ja, om det var. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Ja, det som ska föreställa vara Sveriges statsminister då, och den som ska föreställa vara försvarsminister och den som ska föreställa vara överbefälhavare. Hur det är med den saken egentligen, det är ju möjligen inte helt klart alltså. Och allra minst då, om det är så här nu att det faktiskt förekommer en sån här, som det förefaller i alla fall vara en ganska utbredd verksamhet som går ut på då att visa upp på något vis då, skapa en optik, skapa en förståelse, bibringa optik alltså som gör att människor ser och kan ta till sig vad det här är för någonting. Mm. Pågår någon sån verksamhet, ja, då ser det lite lurigt ut på den svenska horisonten skulle man kunna säga, för att uttrycka sig lite hovsamt. Det är ju konstigt. Mm. Och det verkar som att fingrarna har varit väldigt långt ner i kakburkarna på många håll. För svenskt vidkommande alltså. Kanske inte bara just Sverige som land betraktat, utan då snarare de här företagsintressena som alltid kommer tillbaka i alla möjliga och omöjliga sammanhang ska man väl säga. Mm. Översvämningar och dammar som pajar i Myanmar, och det är ABB och hej och konstigt allt det. Det verkar liksom, det verkar som allting bara konvergerar alltså. Det verkar som allt är ett alltså. Som Gud ungefär alltså. Mm, Gud är allt. Allt är ett. Mm. Det är lite semantik i det där tror jag. Mm. Ja, det är mycket med sagorna och sagornas värld. Och man kan väl säga att en sak i sagornas värld är det någonting speciellt. För det kommer att figurera på Twitter ett inlägg från en Joel Stade. Eller hur den uttalas, Joel Stade kanske, jag vet inte. Han läser att i Ukraina finns en flygspaningsgrupp som heter Aerosvidka Karlsson. Mm. Döpt efter Karlsson på taket. Emblemet är Karlsson på taket som med den ukrainska treudden dräper den dubbelhövdade ryska örnen. Det där verkar kunna gå igen lite grann. Det verkar som att det finns kopplingar alltså. Kan det vara ryska arkiv det där i öster? Kanske. Kan det vara det? Jag känner någon lirare där som är faktiskt med i samma judoklubb som Vladimir Putin där. Och han är akademiker, alltså så där, historiker och så. Och
han påstår att det finns massa konstiga handlingar i Sankt Petersburg. Det brann ju förresten i det, men det var, de hade nog kommit på att det var risk för det, så det kanske inte gjorde sådär in i helvete mycket egentligen. Nej. Men det känns ändå som ett uttryck för en viss frustration när det händer sådana grejer, det kan man väl säga. Och vi får väl hoppas att det går ordnat till, men vi skulle samtidigt kanske säga då att det är det bästa de har i det här läget verkligen. Men å andra sidan så är det så här, ska man ha till en förändring måste man få upp människor på tå. Man måste nå ett känsloanslag i det här. Och för svensk vidkommande har ju inte villigheten varit så där överdriven, utan det har ju varit ganska enkelt att få människor att förkasta dem som så att säga kommer med en sanning som bättre beskriver verkligheten, alltså. Mm. Mer i överensstämmande. Mm. Det har gått ganska lätt att sätta olika etiketter, epitet på de människorna, så att de så att säga ska framstå som märkliga, och att det där är ju liksom ingenting som, nej, det där är inte mycket med helt enkelt. Vi tar inte så hårt på det där. Vi kan skita den där. Den där ska stigmatiseras bara. Mm. Men så blir det något konstigt i utvecklingen. Kent Werner gör som han gör. Det var en av de, ja, en rätt tidig grej som pekade på att, ja, men kan han verkligen vara så jävla dum i huvudet liksom? Och vi följde upp det där och snokade och tryckte på och hade oss där. Men ja, det sitter hårt inne. Alltså, det verkar som att han verkar inte ha så mycket handlingsfrihet i manövern alltså. Nej. Det var liksom mycket märkligt. Alltså, han formulerar sig på ett sätt och riktigt så obegåvad som han framstår. Det tror vi inte riktigt på att han är faktiskt. Nej. Alltså, är det något annat i så fall? Alltså, vad kan det vara för någonting då? Kan det vara folkbildning? Kan det vara den här reflexiva kontrollen? Människor ska se, människor ska upptäcka, uppleva, känna. Känsloanslaget. Jaha. Ja, ja, nu visar det sig att det är visst på i princip vartenda jävla möjligt sätt på det vis vi har beskrivit. Men det var ju konstigt. Det var väl märkligt. Var det inte det? Ja, ja, det är speciella tider nu. I Afrika växer hotet från extremistgrupper knutna till den islamiska staten. Ja, det där med sunnisekteristisk extremism. En konstruktion av de gamla kolonialväldeskrafterna i Saudiarabien. Man etablerade en religiös konflikt mellan shia och sunni som man hade konstruerat rakt av. Genom att konstruera arabiska upproret där i samband med Sykes-Picot ungefär. Det som sedermera ledde fram till freden i Lausanne 23. Och så satte man ett litet lås på Afrika där. För att förhindra strategiska naturresursflöden norröver upp till den eurasiska landsträckningen. Mm. Det är konstigt. Men det var ingen som planerade så ändå. Nej. Nej. Och det här stöket borta där, nordöstra Afrika där, inloppet i Röda havet där, Jemen och sådär. Konflikten och... Mm. Det är inte så att man vill, någon kanske har kommit på idén att bygga järnväg där istället då, en tunnel. Som Engelska kanalen kanske eller så. Mm. Och sen vidare upp över Arabiska halvön då. Och sen är det ju ganska kort resa över där då. Mm. Man skulle ju kunna åka båt från Oman och sådär också om man ville. Benjamin Netanyahu, han har också förstått det där, så han har varit och förhandlat där för länge sedan alltså. Och sa att han kunde bygga järnväg dit från Israel istället. Undrar varför han gjorde det. Kan det ha någonting att göra med kontrollen över strategiska naturresursflöden möjligen? Kan det vara en del i det här? Eller? Jag tror det. Jag är helt säker på det. Hur som helst, en utbredd fattigdom, en svag säkerhetsapparat och tillgång till naturresurser bäddar för extremism alltså. De ska man kalla för tre givna förutsättningarna för att det ska finnas ett
kolonialväldes exploaterande intresse i sammanhanget. Lustigt nog faktiskt. Man får nästan känslan av att den här extremismen på något vis odlas just för då, ja, att ha det syftet att exploatera. Kan det vara så? Mm. Ja, det kan vara så. Alltså, jag säger ju inte att det är det naturligtvis, men man får lätt intrycket att det finns någon som... Men då, återigen, det, antingen finns det ju något sånt intresse som koordinerar och har sig globalt, eller också gör det ju inte det. Och de här intressena, det är ju inte, vi ser ju inga inbördeskrig mellan frimicklarna och satanisterna, eller om de kanske är samma då, eller så är det jesuiterna eller några andra, eller det blir i alla fall ingen konkurrens emellan de här på något sätt, utan det de har gemensamt, som gemensam ledstjärna, det är ju den här egennyttan då i så mått då. Och men det är ju konstigt att de aldrig råkar i luven på varandra, konstigt nog, alltså det tycker jag är märkligt. De är ju så benägna att konkurrera i andra sammanhang, men inte sinsemellan. Där finns en närmast ja, magisk lojalitet, skulle jag vilja påstå. Det är ju märkligt. Eller gör det inte det, tror jag. Äter de upp varandra så fort de kan, så ofta de kan? Jag vet inte. Men det kanske är någon av de här, ja, vad man nu ska kalla dem för. De med vidlyftiga idéer om vad det här handlar om, alltså. Och idag finns det islamiska grupper i ett 20-tal afrikanska länder, och de har sympatisörer i minst lika många länder till, alltså. Ja, det verkar ju förfärligt. Men om man tar bort det här västerländska supporten för det här då, blir det lika bra då? Jag vet inte. Kan det vara så att man under den här tiden då, medan det här stingoperationsbaserade folkbildningsprojekt har pågått, faktiskt har kommit ihåg de här detaljerna? Kan det vara så att man har hållit på med spatial data och geofencing på global skala till och med, för att kunna räta ut en väldig massa frågetecken till utropstecken vid en viss given tidpunkt? Vad är det här ljuset? Det börjar någonstans om. Det gör det ju. Men som vi har sagt för länge sedan, det är ingen nackdel att kontrollera kärnan tidigt i det här. Man får se det som en given förutsättning. Och de har naturligtvis fått väldigt oemotståndliga erbjudanden. Det kan vi vara helt jävla säkra på. Jaha, och på tal om översvämningar då. Flera tyska floder hotas av uttorkning istället. Det är lite olika på olika ställen här i världen. Och senast i raden är Spree, som bland annat löper genom huvudstaden Berlin. Nu beslutar delstaten Brandenburg om nödåtgärder för att hindra floden från att torka ut helt, skriver Der Spiegel. Med start på måndagen idag så kommer ett antal slussar att stängas helt för att hindra att vattnet flyter ut från huvudfåran. Det innebär i sin tur att mindre grenar av floden helt torkar ut. Delstaten meddelar att de kommer att organiseras nödfiske för att omhänderta fisk som annars skulle dö av torkan. Man uppmanar också boende att rädda fiskar och andra vattendjur genom att föra dem till flodens huvudfåra. Ja, vad ska man säga? Vi får en känsla av det här med man vill belysa det här. Och vad säger han? Det där med IG Farben, nej, Isengard menar IG, vad vill man då dra, IG ja, just det, var underjordiska vapenfabriker där förresten, by the way, ja just det, sådär, ja. Hon har hänt ett ting, har varit där och ja, och så vidare. Hur var det, release the kan hon göra det här konstgjort, tror jag. Är det det de håller på att lavaja med uppe runt Ljungan där? Visar liksom hur de kan göra hela tiden. Höjer och sänker hit och dit och på priser på el där. Priser på energi. Vet vi ens vad det här handlar om? Vet vi vad varje producerad enhet energi kostar? Ja, dollars värde är ju uppenbarligen manipulerat. Det tror du var ställt utom alla rimliga tvivel. Ja. Den prissätts i dollar. Alltså där har vi ingen bra aning, alltså. Helt säkert. Och så många andra aningar har vi ju inte, eftersom det är ju världshandelsvaluta. Så de andra valutorna hamnar ju i någon form av relativ status i det sammanhanget. Ja, det är svårt att säga vad någonting kostar när priset på det som ska mäta är oerhört högt, alltså.
Det blir ju sämre och sämre beskrivande förmåga om man säger det så. Eftersom allt mer av enheten åtgår till att försörja sin egen existens. Det blir ju olyckligt. Kanske de vet om det. Den djupa staten alltså. Kanske de hade behövt en pandemi för att skylla på. Att kraschen, kollapsen av det valutafinansiella systemet skulle kunna vara hänförlig till någonting. Och sen var det rasha igen. Och sen var det monkeypox och sen var det hej och hå liksom. Det biter inte. Det går inte hem. Det syns. Människor upptäcker, människor upplever. Människor börjar vakna. Börja tycka, det här är kalanka. Vad fan har våra politiker sagt under hela resans gång? Har de sovit på jobbet hela tiden? Vad är frågan om? Jag vet inte. Eller jag är det. Lite kanske. Ja. Och det här, vad är en mänsklig rättighet? Rätten till liv. Men du har ingen rätt till mat och du har ingen rätt till vatten. Nej, men då så. Som sagt, pris, det är bra också. Ja, det här med vattenflöden och dammar runt planeten, vi har tagit upp det förut och det argumentet måste komma på slutet. Absolut, alltså. Det går inte att släppa sånt till enskilda vinstmaximeringsintressen. Och egentligen kan man ju säga så här, allra minst om de påstår att de är snälla. Och att de kommer från humanitär stormakt. Till och med det är Nobels fredspris. Nej, just det, det är ju Norge, så det är ju inte de. Okej. Okay. Det finns inget, nej, det är inget i bakgrunden där. Ja, ni förstår ju att det här är ju löjeväckande bortom allt vad man kan tänka sig. Jaha, japanerna måste påminnas om vem som bombade dem, säger Ryska federationsråd alltså. Den japanska regeringen som följer en proamerikansk kurs har de senaste åren försökt hålla tyst och minimera information om bombningarna av Hiroshima och Nagasaki för att undvika kritik från USA alltså, eller av USA. Och Konstantin Vinogradov, som man kan heta innan man heter Österlund ibland kanske, ja, chef för avdelningen för internationellt utvecklingsbistånd vid Federal Agency for CIS-frågor alltså. Landsmän som bor utomlands och internationellt humanitärt samarbete talade om detta vid ett möte vid Ryska federationens federationsråd, rapporterar politnavigator-korrespondenten. Ja, vad ska vi göra? Du kan inte lägga händerna sådär. Du måste främja ämnet bombningarna av, eller sitta på händerna. Du måste främja ämnet av bombningar Hiroshima och Nagasaki på alla möjliga sätt. Vi får inte heller i något fall glömma att vi måste ta upp ämnet bombningen av Tokyo och detta. Jag påminner om det här. Det är fortfarande en av icke-kärnvapenbombningar som fortfarande är den största när det gäller antalet offer bland civilbefolkningen. De verkar vara inne lite grann på det här som jag var inne på nyss här. Det verkar vara en medial grej det här. Hur var det egentligen med den här covid-19? Vad var det i grund och botten? Vi sa att vi inte la några virologiska aspekter på det. Det sa vi från början, dag ett. Så. Och det visar sig sedan mer att det här är ju någonting som man inte ens kan isolera och testa fram. Så det sprack det ju resten direkt alltså. Och sen följer resten på bara. Vad man gör med det här viruset, det går ju liksom aldrig att säga. Vem som tillverkar vad i var eller var. Det är omöjligt att veta. Sådär. Ja. I Japan i allmänhet är det här ämnet tystat. 2015 med en delegation för presidentens administration som besökte vid detta förlorade och bortglömda avlägsna område. Så ingen skulle se eller missa. Ja. Det där är väl lite sådär, ja, och man påminner om att samma person, US Air Force General Curtis LeMay, var inblandad i förödande flyganfallen mot städerna i både Japan och Tyskland. Han betonade också att enligt amerikansk tradition endast civila och kommersiella små och medelstora företag. Undrar varför det är så? Tror.
Hur var det där 1907? Vem var den första vänsterländska diplomaten där? Eller sändebudet? Mm. Hette inte han Gustav Oskar han förresten? Mm. Han skrev så här gynnsamt avtal med Kina också. Fyllde på de gamla fina opiumavtalen. Innan han åkte ner och blev turk alltså. Och sa upp sitt svenska medborgarskap. Jag undrar om det var, hade något mer av varandra att göra det här ens. Ja, det var ju tråkigt alltså. Och ja, man bombar sånt som gynnar storföretagen på något vis alltså. Och får civilbefolkningen att lida. Ja, det var ju konstigt. Och så man har undvek alltså ledande företag både i Tyskland och Japan som var försäkrade i USA alltså. Märkligt nog. Ja, det är de värsta bombningarna här. Det är konstigt. Men som sagt, allt det här beror ju, det är ju en hypotes, alltså ska vi säga. Antingen finns den djupa staten eller så finns den inte. Antingen är ju det liksom lite av en huvudfråga i det här, eller så är det ju inte det. Då finns det alltid bara bra, speciellt att vara svensk är bra. Då kan man vara stolt, tacksam. Mm. Och stor humanist. Ja. Det är så bra så. Och ja, trots propaganda och hjärntvätt känner folk till det här allt mer i alla fall. Och då måste vi öka den här aktiviteten. Folk börjar förstå att det här är rent jävla marknadsgyckel. Mm. Det är ju rätt så stor apparat här, som har utfört den här påverkanskampanjen, får man nog säga. Utbildningsväsendet, medierna och så vidare. Mm. Inte minst underrättelsetjänsternas verksamhet har verkat ledande i den delen. Eller? Inte? Nej. Det är frimurarnas handbok för befolkningskontroll som har varit ledande. Fint. Ja, men man får köra en nummer på det då. Jaha, och ja, man anser att det är ett viktigt uppdrag nu i alla fall att strypa kriminellas tillgång till vapen, och vapensmugglingen till Sverige fortsätter inte minst från länderna på västra Balkan och från EU. Det kan också förväntas att illegala vapen kommer smugglas från Ukraina, och det kommer att öka dramatiskt framöver alltså. Och då undrar kanske vän av ordning om det verkligen är så intelligent då att skicka de här vapnen från Sverige till Ukraina så välvilligt då, som direkt hamnar på svarta börsen, om det nu i bästa fall är så alltså, för de kanske hamnar i hemske Ivans ägo eller under hemske Ivans fögderi eller så. Ivan förskräcklig eller sådär kanske, eller Vladimir Putin då. Ja, hur är det här egentligen? Det är ju lite udda, är det inte det? Jag får någon att säga att jag tycker det alltså. Ja. Regeringen i alla fall gett polismyndigheten, Tullverket och Åklagarmyndigheten uppdraget att motverka vapensmugglingen till Sverige. Och polismyndigheten vet jag inte om jag hyser så stora förhoppningar om. Tullverket och Åklagarmyndigheten hyser jag något större förtroende för i den delen i vart fall. Eller i varje fall. Inte indelat alltså så, men något mer än ingenting i alla fall. Polismyndigheten får nog anses vara en rätt så politiserad verksamhet i det här, och det är inte så, med det sagt, alltså inte sagt att de andra är befriade från den typen av verksamhet, för de naturligtvis inte, men ja, man får ta vad man har, som Kajsa Warg sa en gång i tiden, lär ha sagt i alla fall. Ja, och för att strypa de kriminellas tillgång till vapen krävs ett ännu starkare samarbete mellan myndigheterna och fler gemensamma proaktiva åtgärder inom EU, så att vi motverkar smugglingen och införseln av illegala vapen, säger justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Och man ska alltså kartlägga det här och ordentligt nu alltså, menar man. De har inte kommit på det än tidigare. Och i och för sig så har man då i städer som Calcutta till exempel då, i Norrland, då har man ju till exempel det här med geofencing på sparkcyklarna och sådär. Men att man skulle drista sig till att ha det gällande telefoner och så, det är klart man inte har det. Det skulle ju vara helt integritetskränkande, och vi är ju liksom en humanitär stormakt. Visserligen håller vi oss med, ja,
inte ohemultigt, men i alla fall väl tilltagna häktningstider och såna här grejer. Och ibland har det till och med hänt vid något enstaka tillfälle att vi blir fällda då internationellt. Men som sagt, det går ju inte att sätta eller lägga pålager på ett land på det sättet. Trots att ett land är ett företag då enligt Security Exchange Committee. Det är inte alls något annat alltså. Det är ett rent företag alltså. Med balansräkning och grejer. Mm. Balans- och resultaträkning och så. Mm. Och sen delar de ut aktier. Eller vad, det är oklart vilket typ av bolag ett land är egentligen. Alltså, och hur vinstdelning och sånt där går till. Alltså, det framgår inte riktigt tydligt av de som anför det argumentet i olika sammanhang. Sådär. Men det kan ju spela en mindre roll kanske. Och vidare ska myndigheten redogöra för vilka åtgärder som har vidtagits och som planeras framöver för att hindra en ökad vapensmuggling till följd av kriget i Ukraina. Och hur det EU-gemensamma arbete på myndighetsnivå kan utvecklas alltså. Ja, och det ska senast den 16 december 2022 redovisas. Mm. Och slutredovisas senast 21 juni 2023. Mm. Verkar... Ja. Har de verkligen så dåliga resurser? FRA. Att de inte kan pyssla med det här. Ericsson, har de sådana resurser? Jag vet ju inte. Det talar de inte om. Hade de haft det hade de ju sagt att vi fixar det här liksom. Ja, det är verkligen ybersmart att skicka vapen till Ukraina nu i det här läget. Och möjligen så får vi nog anse att det börjar bli lite väl tydligt att man gör det med flit för att människor ska vakna och förstå vad det är som händer. Det kan man säga. Så kan vi i alla fall säga. Jaha, och... Om vi inte försvarar yttrandefriheten så lever vi i tyranni, sa Salman Rushdie. Och han blev nu huggen i, ja, jag vet inte var han blev huggen faktiskt, men han blev knivhuggen i alla fall ett antal gånger. Fick han 12 hugg eller vad han fick. Och ja, det där är ju som det är naturligt så helt förkastligt, men Man får väl säga ändå så här att ja, Jan Myrdal ansågs som intellektuellt inskränkt och en av de som stödde den islamiska revolutionen och tyckte det var formellt korrekt att Rushdie skulle straffas. Ja, vad ska vi säga egentligen? Gunnar Alva kan vi säga. Mm. The Negro Problem. Gunnar. Mm. Social ingenjörskost, grönsaksdiet, Alva, kan vi säga. Mm. Men de kompisar med Margaret Sanger, ja just det. Visst fan, ja. RFSL där. Mm. Planned Parenthood National. Fosterhandel. Jaha. Men, ingen planering. Inte i något enda avseende. Ja. Ja. Gandhi där. Ja, Indien. Mm. Indisk kommunism. Rajiv Palmedutt. Ja, nej, säger du det? Jaha, Boforsaffärer. Mutor, roten, oj. Ja, men det är ju speciellt får vi nog säga. Det är mycket, mycket speciellt faktiskt. Och jag vet inte liksom hur man ska se på den här handlingen just vid den här tiden och det här tillfället i ja, utvecklingen globalt. Vilken effekt får det här? Det är lite grann som nazister som springer runt och sprayar hakkors på synagoger hela tiden och tror de ska bli poppis. Och att folk ska tycka att de gör något vettigt. Mm-hmm. Mm. För Adolf Hitler var ingen marionett nämligen. Det var han inte. Nej. Han lydde inte alls under samma intressen som Harry S. Truman. Nej, det gjorde han inte. He? Nej. Nej. Och alla illbattingar de blev dömda och fällda i Nürnberg. Det blev Shinzo Abes morfar också. Nej, han blev ju inte, han slapp ju allt sånt där. Just det, så. Men Shinzo Abe han blev mördad nyss. Jaha,
Vi får väl se om han blev mördad eller inte, vad det lider. Det återstår väl att se, men han måste nog i alla fall försvinna. Så kan vi säga i alla fall. Och ja... Ja, så att säga, den här satansverserna då var en satirisk fantasi som man själv trodde handla om den desorientering som invandrare från till exempel Indien och Storbritannien kände och använde som ett verktyg i en politisk maktkamp i ett avlägset land. Jag vet inte, det känns lite bekant med de här grejerna. Alltså. Och när din regim är under press och skapar lite bokbränning och en populär distraktion. Alltså. Och författare har ingen armé, alltså de har inte miljarder dollar, de har ingen... ja, det blir billiga syndabockar alltså sådär. Mm. Men är det politiskt grundat? Ja, ja. Lasse Vilks är ett sånt exempel skulle jag vilja påstå. Det var ju bara det här problemet med Vilks. Att han förstod för mycket. Det var ju det som var problemet med honom. Det var ju det som var problemet. Det var ju San Marino. Ja, och Sverige, de neutrala länder som Vilks lilla land var i krig med. 1815 års kongress i Wien, 1415. Mm. Ja, ja, det är mycket som går bakåt också. Ja, och Khomeini erbjöd en stor belöning till alla som skulle mörda Rushdie. Khomeini stod det under skägget på honom. Made in London, ja, så var det, ja. Så var det, ja. Ja. Det där är, ja, man får se det för vad det är helt enkelt. Och, ja, det här är Guardian som har skrivit det här. Och om vi inte försvarar det fria talet så lever vi i en tyranni då, då. Och, ja, Guardian är ju vad Guardian är, alltså. Det ska man ha klart för sig. Och man är tvungen att hjälpa till ändå, alltså nu. Och... Människor måste tänka till, människor måste se, människor måste reagera känslomässigt också. Och sen får man ta, så att säga, den reflexen, alltså känsloreflexen, och kontrollera den då. Då måste man ha liksom nästa upplägg på ingång för att, så att säga, styra utvecklingen av den här individens känslovid liv i en önskad riktning. Mm. Det kallas för reflexiv kontroll alltså. Mm. Kan vara bra att komma ihåg faktiskt. Tyck som oss, säger medierna i alla fall. Och ja, det kommer bilder från helgen nu här och videofilmer om en The Fed rallies över hela landet alltså. Och ja, FBI rally menar jag, förlåt. Ja. Vad ska vi med dem där till egentligen alltså? Det där är ju konstigt alltså. Jag vet inte, jag tror vi sa det för... ja, när sa vi det första gången egentligen? ja, jag vet inte. Det är klart man måste bli misstänksam där med det här försvaret i Washington-förhandlingarna och bröderna Dull och det här. Alltså, den här firman Sullivan Cromwell som sen sitter fast i den här Joseph Tsai som hamnar hos Investor och så bla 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 och så vidare. Det är liksom inte så svårt att få ihop det här rent kopplingsmässigt över tiden nu. Det blir allt lättare för fler att göra det. Dra de slutsatserna själv. Vad kan det här ens vara för någonting? Det kan inte gärna vara så mycket annat än vad det ser ut som faktiskt. När man ser sig om i omvärlden. Och det är ju lite kul när det blir tydligt. Och det gör det nu. Det konvergerar som vi vackert säger. Jaha. Och det blir bara bättre då alltså. Och man säger då att Ryssland... Man ställer krav på Ryssland nu. Här helt plötsligt. Då undrar ju vän av ordning. Varför skriver man inte alltid krav på Ryssland om det bara gör det? Och man kräver nu att de ska ge tillbaka det här kärnkraftverket alltså. Och vi uppmanar Ryssland att då, ja, omedelbart dra tillbaka sina militära styrkor och övrig icke-auktoriserad personal från Zaporizjzja. Ja, kärnkraftverket då med dess omedelbara omgivningar skriver man ett uttalande i ett nyhetsbyrå NTB alltså. Och bland de undertecknade länderna finns alltså då EU-länderna och några till. Alltså det är, ja,
EUs medlemsländer, USA, Storbritannien, Norge, Japan och ytterligare några fler alltså. Mm. Och de verkar ju vara just i det här sammanhanget, andra världskriget verkar det vara liksom en säregen kategorisering med dem. Alltså det, ja, man vet inte, det känns som att det är någonting med det där alltså. Mm. Det här underrättelsetjänstkollektivet, de här gamla kronkolonierna, alltså Five Eyes-länderna. Mm. Det är väl konstigt. Jag har skrivit lite om det på bloggen. Miljon gånger eller sådär kanske bara. Jaha. Kiev och Moskva har vid upprepade tillfällen beskyllt varandra för attackerna mot de här kärnkraftverken som är det största, det här kärnkraftverket som är det största i Europa. Då. Och Rysslands sändebud i Wien, där internationella atomenergiorganet IAEA har sitt huvudkontor, uppmanar under söndagen Ukraina att sluta beskjuta anläggningen så att inspektörer från IAEA kan släppas fram. Jaha, ett internationellt team kan inte skickas att arbeta under fortsatt artilleribeskjutning, sa Mikhail Ulyanov enligt den statliga ryska nyhetsbyrån TASS. Uttalandet kom efter det att Ukrainas president Vladimir Zelensky under lördagen sagt att risken för katastrof ökar för varje dag. Och det budskapet upprepades senare av borgmästaren i Energodar, staden där Zaporizjzja kraftverk är beläget alltså. Det som händer nu är nukleär terrorism och det kan få ett oförutsägbart slut vilken sekund som helst. Riskerna ökar för varje dag, sa Dmitri Orlov till AFP. Undrar vän av ordning om det är Dmitri Orlov. Vilket konstigt namn. Ja, i det här. Jaha. Och ja, vad ska vi säga? Hur var det med den här kärnkraften egentligen och den här? Det var någonting man skulle, de skulle rusta upp det där tills dess att människor förstår den verkliga innebörden av kärnvapnet. Mm. Det är liksom, det går i varandra här på något märkligt sätt så här, det bara kuggar i. Är inte det konstigt? Det känns märkligt. Det verkar precis som att någon kan ha tänkt till. Ja, det är ju lite eljest får man säga. Ja, något annat som är eljest är ju det kära flygbolaget och den svenska befolkningens huvudvärk SAS, eller så att säga då. Ja, och nu har det amerikanska riskkapitalbolaget Apollo Global Management kommit på den briljanta idén att det är en fin investering och lånar ut 7 miljarder kronor helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Den svenska befolkningen kan nog inte uttryckas vara eller har gjort så mycket dumt i annat än att de har varit jävligt dumma och inte motverkat framväxten av den här strukturen i en tillräcklig omfattning hemma vid i Sverige för att bespara resten av planeten en jävla massa vedermöder och elände och lidande. Mm, det kan man ju säga i alla fall. Mm. Och det är klart, om man skulle vara så där halsstarrig som ja, svensken i gemen och tänka sig att omvärlden beter sig så. Ja, men då ska nog inte så att säga svensken heller räknar med någon allt för stor förståelse i vad som nu kommer. Det kan bli svårt alltså. Mm. Faktiskt. Det kan vara bra att komma ihåg liksom. Ja, och det här med bryggfinansiering är det här. Men det kan ju vara så att den här typen av verksamhet är faktiskt nödvändig. Alltså själva som infrastrukturellt. Eller infrastrukturell företeelse, den kan ju vara viktig. Den kanske inte ska vara privatkontrollerad, den kanske inte främst ska vara vinstmaximerande heller. Det kanske lite grann som transportväsendet som sådant, alltså i alla fall till väsentliga delar. Är det någonting som, det här med grindslanten alltså, är det seriöst det? Vägtullar? Jaha, det verkar ju lovande. 500 spänn i förseringsavgift, 9 spänn i avgift. Ja. Helt seriöst. Och alla de här kamerorna. Oj, nej, oj, nej, oj, nej, oj, nej. Mm. Vad har man använt dem där till egentligen? Mm. De där i kombination med lite geofencing. Lite spatialdata behandling, ja.
Jag vet inte. Blir det bra kontroll av det? Blir dålig kontroll? Sämre? Ja, då får vi se. Som sagt. Och men det här räcker ju ingenstans i alla fall. Och ja, SAS fortsätter nu jaga pengar och har tidigare meddelat att man behöver få in 9,5 miljard kronor i eget kapital. Och som sagt, det där med att ja, låna sig ur det där, det är ju liksom lite grann vad det är. Och naturligtvis så är det Vanguard och BlackRock i bakändan på det här. Och hur det där ser ut i grund och botten, det tror jag faktiskt många har räknat ut nu. Ja. Och som sagt, en sån där jämfört med en underrättelsetjänst, ja, det är en tämligen ja, kort historia helt enkelt. Det blir inte så mycket diskussion om vem som bestämmer. Sådär. Ja. Och som sagt, en del har stackel på och andra gör bara vad de blir åtsagda helt enkelt och vågar inte annat. Och jaha, vilket land öppnar ambassaden i Nordkorea mitten på 70-talet då och för att sedan fungera som skyddsmakt åt USA och andra Five Eyes? Att just Sverige som någon slags kärna för sin synnerligen hemliga och lagstridiga vapenhandel med Nordkorea? Ja, jag vet inte. Nordkorea har i alla fall nu kritiserat på söndagen FNs generalsekreterare och hans senaste kommentar om hans stöd för Nords fullständiga kärnvapensavrustning och kallat uttalandena bristande opartiskhet och rättvisa alltså. Och det får man väl förstå att FN som är skapat för att vara vad det är måste reformeras. Och precis som vi har sagt när det gäller de här överstatliga organisationerna så är det ju helt givet vem som ligger bakom etableringen. Ja, men det var inte så att de gick loss från Washington-förhandlingarna som storägare i IG Farben. Det skedde inte utan utpressning, det kan man konstatera helt säkert. Och de här organisationerna, överstatliga organisationer som bildades sen. Jaha. Men de var till för att motverka. Det var inte så att de grep problemformuleringen. Initiativet. Mm. Det var det inte. Och sen har det här varit korrumperat allt sedan dess. Så var det inte alls. Nej. Hur var det då? Mm. Det bara krylla av svenskar och norrmän i FN. Mm. Några kanske till och med försökte göra något vettigt här i världen. Men det gick ju inte så bra då. Nej. Det gjorde ju inte det. Ja. Och det är ju lite sådär speciellt alltså. Nordkorea har alltså provskjutit ett rekordstort antal missiler i år och tjänstemän i Seoul och Washington säger att de verkar förbereda sig på att testa ett kärnvapen första gången sedan 2017 mitt i avstannande förhandlingar om kärnvapenavveckling. Ja, vem vet alltså i det här? Men som sagt, den svenska befolkningen måste nog upp på tå. Verkar svårt att komma undan. De verkar inte vilja ta det här i termer av intellektuella resonemang. De håller gärna i sina föreställningar. Hur skeva de än är. Mm. Så verkar det faktiskt vara. Det drar ihop sig helt enkelt. Och det här med räden i Donald Trumps fastighet, Mar-a-Lago där. Mm. Det var ju det här med spioneri också. Och så kommer man tillbaka till det här med Hillary Clinton och det här med servrarna, det här med Trey Gowdy, Benghazi-gate. Jag har tjatat om det där ett oräkneligt antal gånger också. Och det är ju inte bara för att vi sitter och gissar på det viset. Det är inte så alltså. Det må ju vara att man tycker att vi gissar, men ja, det finns ju resonemang bakom vad vi uttrycker hela tiden. Och de resonemangen är så långa och tråkiga och så då skulle ni tröttna på en gång alltså. Jag är långrandig och tråkig ändå, utan att behöva förstärka det ytterligare då, om vi säger. Ja, det där är ju lite som det är. Och löjligt i alla fall. Och
man säger nu i alla fall att ja, det här är det värsta maktmissbruket sen man försökte då att förstöra Martin Luther King alltså. Och ja, vad ska vi säga? Och det här med J. Edgar Hoover då och han smutskastade Martin Luther King med avlyssningar och utpressning på 60-talet. Mm. Hur var det egentligen med Hoover då? Han hade register på alla. Men det å andra sidan kan man ju inte så att säga klandra honom för heller. Han visste väl vad fan han höll på med, vilka han bråkade med. För det var inte så att han och Allen Dahl var så där jävla kontanta hela tiden. Han var ju CIA-chef då samtidigt också. Och hur, vem som är utmålad som vad i historieböckerna, det är också ganska givet. Och om det i princip alltid är 180 grader fel, så ja, det kanske... Ja, det kan ju ske till och med så med Stalin. Sådär alltså. Jag vet inte, vi kommer tillbaka till det i alla fall då. Och ja, vi kan väl... Vi noterar det här med Michelle Obama där och konstaterar att det där är ju faktiskt liksom, det spelar ju ingen stor roll alltså. Visst, det är en flagrant fräckhet att lura den amerikanska befolkningen på det sättet, eller världens befolkning kanske man ska till och med drista sig till att säga då. Men det är fortfarande egentligen inte, ja, vad förändrar det då? Om jorden är rund eller platt, vad förändrar det för någonting? Är det vi faktiskt kan påverka? Nej, det gör ju inte det. Ja, men det visar att de ljuger. Ja, men... Och sen då? Då säger de så, okej, vi ljuger, säger de då. Och det här är vi ljuger, men det här är vi det här. Det kommer de bara säga då, alltså. Avslöja det. Eller ska vi hoppa på dem allihopa på en gång och brotta ner dem och säga, ja, min man, ja, jorden är platt. Ja. Okej, säger de då. Men vad ska vi göra? Kom igen nu här. Det är liksom... Ja, det är speciellt helt enkelt. Mycket, mycket, mycket speciellt just nu. Och en fantastisk tid. Jag tycker det är så jävla trevligt. Det här nu. Det går så jävla bra faktiskt. Ja, och det här med den här liran Paludan då som... åker runt och bränner koraner hit och dit. Jaha. Men varför säger han inte som det är, för att det här är en västerländsk konstruktion? Han kan ju fråga Mohammed bin Salman som är liksom top of the line då i Saudi. Han är nog rätt inne på det där, det tror jag. Han verkar samarbeta med Vladimir Putin. Han verkar på något vis vara polare med Xi Jinping. Han verkar vara polare med Donald Trump och ja. Jag vet inte. Och han verkar närma sig Recep Tayyip Erdogan. Det är ju helt omöjligt alltså. Hur fan kan det bli så? Ja, det är ju naturligtvis ren jävla slump alltså. Mm. Men om de här är eniga om, för Recep Tayyip Erdogan, han är ju också enig om det här med djupa staten och de här grejerna och olika konstruktioner. Han är inne på att den djupa staten kom inte med kemalisterna alltså. Och här, där borta vid freden i Lausanne och de här grejerna. Nej, det gjorde det inte. Det har alltid funnits där inne under Osmanska riket också. Det vet han alltså. Vladimir Putin känner inte till någonting om rysk-japanska kriget och den här finansministern där i Japan, Takahashi. Och hans finansiering då från amerikanska banker, inte minst från Jakob Schiff. Men det här, det känner inte Vladimir Putin till, det här med det koloniala arvet. Han känner inte till att det var Henry Ford som byggde upp Sovjetunionens industri. Det vet han inte heller. Han visste inte, vet ingenting om telefoner och... Nej. Han har visserligen lite Ericsson i... Mer än någonsin nog räknat. Ja, sådär. Verkligen. Jaha, och det är väl som det är alltså. Ja,
det är många som tycker massa saker i olika sammanhang och nu börjar det liksom bli väl uppenbart för att bara sitta och tycka saker så här. Och nu har det gått så långt att Devin Nunes och Cash Patel har besökt då Maria Bartiromo igår på Fox då. Och de säger så här, alltså det började inte med Russiagate utan det började långt tidigare med Benghazi, Louis Lerner och IRS och så vidare alltså. Och det här med Louis Lerner där, skattemyndigheten, politiserad. Ja. Det är ju udda. Faktiskt. Benghazi där. Sidney Blumenthal. Fick inte ens jobba i DC för Barack Obama. Men han var rätt så inblandad i det här med vapenhandel, vad det verkar som. De här servrarna. Jag tänker om den här mejlen finns alltså någonstans. Kanske de fanns hemma hos Donald Trump. Det vore ju förärligt. Ser dumt ut alltså. Brännig, komig, klapper. Seriöst. Seriöst. Ja, man vet ju inte helt enkelt. Men som sagt, använd söker utanför bloggen så hittar ni det här, alltså karlnorberg.se. Ni hittar det på en gång då. Så det är i, alltså många år har det snart 10 år har vi hållit på och chattat om det här och nu är vi där då. Och så. Men det är ju praktiskt kan man ju tycka. Jaha. Och vi slog ett slag för det här vad har den här historien, vad har den fört med sig liksom och så i det här egentligen alltså? Har den varit bra för oss och dålig för alla andra eller har det inte varit så egentligen? Och det finns ju en rad med olika omständigheter i det här som man får på något vis ta hänsyn till allting man vill eller inte. Man kommer liksom inte runt Engström då om man säger, utan vi har en hel del nu alltså som är liksom trist alltså. Det här med FBI och FRA och CIA och ja, säkerhetspolisen och det där är ett litet konstigt kluster och man lite trist egentligen att vi har blivit uppfostrade så. Det hade räckt med lite annorlunda så hade det här blivit väldigt, väldigt annorlunda va. Och det kan man ju gnälla på bäst fan man vill sådär, men det är i alla fall så. Och jag tror i mitt stilla sinne alltså att det är perfekt det här. Det är lätt att hetsa iväg och inte se liksom vad det här egentligen gynnar. Det går inte att göra den här uppviglingen. Det går inte med svenska befolkningen. De kommer liksom inte... Vadå, skulle de spilla sitt blod för någon annans plånbok? Det finns ju inte på karta ens alltså. Hur fan skulle det se ut? De kan spilla det för sin egen plånbok möjligtvis. Men sen går det inte så jävla lätt alltså. Och jag tror att många känner väl ungefär det att det kommer inte kunna bli så jävligt här. Visst. Man får ju konstatera då att de här FBI-killarna som var inne i det här Mar-a-Lago-komplexet då är under utredning av Durham. Ja, givetvis är det så. Och man kan konstatera då att Hillary Clintons e-mail försvann. Trey Gowdy försvann. Alla bara försvann. Trots att det liksom är helt uppenbart att det här är ju som kardinalfel. Men nu, som en viskning i vinden. Så hörs det ett sus. Det börjar låta. Det börjar ta form av ord. Det verkar som det är något på gång. Och som sagt, mellanårsvalet är den 3 november. Det svenska valet är den 11 september. På 9/11-dagen.
Ja, ja, ja. Vad kan det bli av det? Och det finns inga bevis för någonting, säger man ju ofta i de här sammanhangen. Och det kan man väl i och för sig säga då. Men jag tror att man ska vara försiktig nu med inte bara vad man önskar sig sådär alltså. Utan nu tror jag man får vara försiktig i, ja, så att säga, i den meningen. Man ska nog låta bli att tänka. Man ska nog anstränga sig för att tänka i termer av en positiv allmän utveckling. För det här kommer att bli dåligt så det räcker och blir över ändå för många människor. Och det tror jag vi ska försöka undvika i möjligaste mån alltså. Faktiskt. Och den här svenska hagalenheten då som har spritts över hela världen, den är ju liksom i sådär halvtjafsig egentligen. Och ja, det här är ju gammalt alltså. Man får tänka på att till exempel USA är väldigt ungt då i, eller ur perspektiv, svensk perspektiv alltså. Det här med att tsarens underrättelsetjänst till exempel när det är Ryssland, den må ju ha läckt som ett såll alltså. Det är läraren har gjort alltså. Men han har nog inte missat det där med Takahashi som sagt. Och den här finansieringen av ryska-japanska kriget alltså. Det tror jag inte sådär alltså, faktiskt. Och senast 1905, då måste ju liksom alla i Ryssland av någon form av dignitet har klart för sig att de här subversiva internationella krafterna var på väg in med så mycket de hade då i det här. Det får man nog säga. Och vi kan väl säga den här Schmärs är ju en sån, den här James Bond underrättelsetjänsten, och den är ju lite speciell då. Alltså, den bildades då i samband med en operation Barbarossa då. Den här Helmut Ternberg, den jävla liraren alltså. Mm. Han hängde ihop med det där Särö-gänget alltså. Mm. Var det udda. Och han kände ju till den där innan, i princip tyskarna kände till den där. Hur nu det kan ha kommit sig. Men då vet vi ju å andra sidan att den där Hewitt där från amerikanska Swedish matchen som Wallenberg pratade med om att avsätta Hitler. Mm, fast han gick till Himmler och sa, det här visste Hitler om också. Hitler var inte så tuff då av någon anledning. Kanske var därför Hess flög iväg under sån hemlighet, men det var väl så att säga en nians mest naiva bedömning alltså. Att tro att inte Winston Churchill skulle vara inblandad i den djupa staten. Där sköt man en lök stor som en pumpa. Det var därför Hitler blev lite julbent sen. Eller så, kanske. Mm. Ja, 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 ja. Och det här Smärs-arkivet. Mm. Sa inte Vladimir Putin något om det där förresten? Att det var tack vare Smärs som inte allting hade gått förlorat. Men det där Smärs, fanns inte det med i de här James Bondis-filmerna, Bondis? Var det inte så? Men jag tror det. Men jag är inte säker, alltså. Jag har för mig att det är så i alla fall. Ja, det där är ju underligt. Att ingen har sagt något där. Kan det verkligen vara helt liksom uppåt väggarna det här? Mm. Ja, men det är ganska bra att söka på det där lite grann. Alltså med Smash, för det finns på Wikipedia, man behöver bara titta. Och så kan man titta på vad de här stora utrensningarna som Stalin gjorde där. Vad var det för någonting egentligen? Man kan säga så här att även om man tar liksom en själva formatet bara så rakt upp och ner på en Wikipedia-artikel så här, så man kan absolut konstatera att det går att översätta på fler sätt. Och om man tar då vår, så att säga, grundtes i det här, att man får göra det klart för sig ett ställningstagande, alltså antingen finns den djupa staten eller också finns den inte. Och så får man ju välja däremellan, den är inte ganska, den är inte grå och så vidare så där, utan visserligen är det grå och osynlig med vägtapeten och sådana där, men inte riktigt samma sak. Mm. Vad gjorde egentligen Stalin? Jag menar, om vi säger så här då. Om det var högförräderi det handlade om, det vill säga brott mot den sovjetiska staten, så får man ju ändå förstå att i den straffskalan,
om man ju hade en idé om den här politiska ideologin, sen må den vara vad den var, va? Men om man nu har en idé om att det här är ju liksom rätt så rimligt och så vidare. Mm. Och sen dyker det upp någon som begår alltså flagranta övergrepp och brott mot den här konstitutionella ordningen. Mm. Och riskerar att sprida död, förintelse och ofärd över hela befolkningen. Enligt egna förmenande alltså. Mm, så. I det fallet. Vad ska man göra då? Tro. Mm. Det blev ju väldigt mycket historier om det där alltså. Det blev ju väldigt, väldigt mycket historier. Och som sagt, vad det var för någonting egentligen alltså. Ja. Det finns inga bevis alltså. Och de här bevisen kommer nu den 20 augusti, noga räknat. Mm. Och den 18 är på torsdagen. Den 19 är på fredagen. Och den 20 blir lördag hela veckan, lördag hela veckan, lördag hela veckan lång. Mm. Ja, det kan ju bli lite intressant alltså. Får man nog säga. Och det här med att... Kanada är en demokrati. Men vänta här nu. Men det är inte den brittiska drottningen som är där, eller nej? Ja, man vet ju inte. Det här Global News är ju en sån tillställning som kanske inte är... Ja, men det är bra exempel då. På så vis. I så motto. Det är det faktiskt. Och nu har vi då slut på de här primärvalen här precis. Eller ja, i alla fall... på väg in på upploppet där, och Liz Cheney som är då i Wyoming då är på väg in i det här nu och mot en Trump stödd motståndare som till synes oförskräckt även om oddsen allt mer tippat till hennes rivals fördel alltså. Och ja, och att Liz Cheney har gjort en förmögenhet alltså på att vara politiker, det är ju speciellt alltså. Och förr var det inte riktigt på det viset alltså. Det var ju på dojans tid alltså, Ingvar Carlsson där. Så, han åkte ju bussen då. Och nu gjorde han en gimmick av det där. Men Lasse Werner tog också bussen. De var från Tyresöhållet båda två va. Mm. Ja, det var lite annorlunda det där alltså. Mm. Men hur mycket livvakter det var i bussen, det talar man naturligtvis aldrig om alltså. Jaha. Och makaronen undertecknar protokoll om Finlands och Sveriges anslutning till NATO alltså. Och det finns en grundläggande paradox inom NATO mellan rättigheter och skyldigheter som ofta misstolkas. Alltså ur NATOs perspektiv är prioriteringen att ett lands anslutning till alliansen är inte rätten för det landet att ha alliansens skydd alltså. Utan tvärtom, det avgörande imperativet är det ansvar som NATO tar på sig att gå i krig när en av de här medlemsländerna attackeras alltså. Mm, enligt, ja, är det paragraf 4 eller 5 där? Ja, vilket det nog är. Och makaronen har då undertecknat det här och tror då på allvar att Sverige ställer upp alltså. Mm. Om någon slår på Frankrike då stöttar, då ställer den svenska hären mannar upp där, alla 32 liksom. Mm. Kommer där i nya glänsiga löpkläder ut från högkvarteret. Mm. För att uppfylla krigets krav alltså. Ja. Men då kan man säga att de kanske kan ta lite pride-dans på vägen. Mm. Jag vet inte. Mm, ja, man får nog bestämma så här. Jag tror jag sagt denna gång att det här tillfället är stort. Alltså, och vi snackar ju om en dimensionshöjning då. Eller, nej, men sådär. Alltså. Men det är faktiskt så. Fast inte så. Det är så här att människan måste ta ett steg från att vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli intellektuellt emotionellt orienterad. Det är det steget. Och det kan man ju kalla för en, alltså att det kan man kalla för en frekvenshöjning om man vill alltså. Men samtidigt är det en frekvenssänkning. Så man tänker bättre när man är lugn, när man blir stressad eller i affekt.
Så är det också. Och varför man inte har lyckats räkna ut det på det här på de här dimensionsnivåerna och frekvensnivåerna, det är rätt svårt att förstå alltså. Alltså man kan ju inte med bästa vilja i världen säga att stress har en lägre frekvens än vad lugn har. Det tror inte jag på. Eller jag vet inte. Men, ja. Jaha, och det är ju naturligtvis speciellt som fan då i det här läget. Och det kommer att bli väldigt bra. Och den svenska försvarsmakten har ju nu brist på allt möjligt. Inte bara flygplanspiloter, flygplan och allt annat. Utan nu börjar det bli svårt med det mesta helt enkelt, verkar det som. Mm. Vi får väl se vad det blir av det. Och ja, jag följer det med ett oerhört stort intresse, ska jag säga. Jag tycker det är en oerhört viktig fråga alltså. Och min syn på det där är ju lite annorlunda än vad så att säga, de försvarsanställda i gemen är. Vilket då jag inte ser som mitt stora problem, utan snarare det som försvarsmaktens stora problem. Om jag uttrycker mig som så. Och ja, man tycker från USAs sida nu, eller i alla fall Rand Pauls sida, att justitiedepartementet ska upphöra med de här idéerna om åtal mot Assange. Och det är väl inte så säkert, man behöver väl inte göra så heller, men det är väl bara att åtala honom och ta in honom på det, och hålla rättegången, så får båda sidor säga sitt alltså. Och de som önskar den här rättegången, de sitter i den positionen att de kommer med tiden att tycka att vi skulle ha varit lite mer försiktiga med vad vi önskar oss. För det är ju som sagt så att det kan ju komma fram saker som man inte helst ser kommer fram. Mm. Man kanske har så att säga svalt betet lite för mycket. Och ja, det här har med det amerikanska första tillägget i det här. Och den här spionagelagen då, den antogs i juni 1917 under Woodrow Wilson alltså. Och Wilson, han var ju den här riktiga stjärnan alltså, som faktiskt godkände då Federal Reserve Act 13 där. Mm. Det var väl ändå konstigt gjort. Var det bra gjort? Men han var inte mot USA och för den djupa staten, det var han inte, nej. Nej, men då vet ju vi det då, sådär. Och den här lagen då förbjöd vidarebefordran och kopiering av information om förvar i avsikt att orsaka skada på USA eller för att gynna andra främmande nationer. Och frågan blir ju då det här med vad har egentligen Joe Biden eller familjen Biden hållit på med ur det perspektivet? Egentligen ens. Mm. Ja, vad Hillary Clinton har gjort, som har haft en separat server och sånt där för sånt här, det är ju som det är då liksom. Och det här med Uranium One och det här och ja, Benghazi och så vidare. Mm. Och så Sidney Blumenthal då i vanlig ordning. Ja. Vissa nyhetsmediekommentarer kommer äntligen till insikten att om spionagelagen kan verkställas mot Assange för vad han gjorde, kan den verkställas mot vem som helst i pressen för att avslöja skadlig insiderinformation om den nationella säkerhetsapparaten då, det vill säga Pentagon, CIA och NSA. Jaha. Det var väl förargligt. Men ska inte de granska då liksom det här? Kontrollera? Mm. Jag vet inte faktiskt. Det är ju lite speciellt alltså. Och som sagt, hur blir det med Hillary här alltså? Durham håller ju på alltså. Han kanske har slutat eller är det på gång eller något? Ja, det vet man ju aldrig. Vi får ju se helt enkelt. Det är ju så som det är. Väldigt, väldigt speciellt alltså. Jaha, och som sagt, det där med att göra räde mot presidenten, det är ju sådär, inte helt lyckat hela tiden i alla fall, det kan inte, man inte säga att det är, och blev massa sådana här Trump-rallyn överallt. Mm. Fast det blev ingen våld, det blev det inte. Frågan är om Antifa inte har upptäckt det här med geofencing och spatialdata och de här grejerna.
Kan det vara så? Det kan nog vara så faktiskt. Faktiskt. Det tror jag. Och ja, det här med ubåtar och patent och sånt. Det där är lite speciellt. Vi har delat om en tysk ubåt i den meningen. Och det där är det här med reaktordrift och sånt. Och den här lilla ubåten där alltså, som var bara 40 meter lång, som fanns på 60-talet, som kunde gå djupt som helst. Alltså. Det verkar vara som de inte säger riktigt allt hela tiden, för då skulle bilden av det här bli helt annorlunda eller helt fel, eller vad man kan säga, i förhållande till den bild som medierna förmedlar som sanning, alltså som beskrivning av verkligheten då. Lögnerna alltså. Ja, ja, det där är ja, som det är. Och det här med Hunter Bidens laptop i det här. Hur är den egentligen i de här sammanhangen? Utgör det någon form av risk för den amerikanska konstitutionen? Ifrågasättandet av en massa saker. Hur blir det med ifrågasättandet av presidentämbetet om de här uppgifterna faktiskt är autentiska? Hur blir det då? Vad händer? Hur ska man ställa sig till det här? Ska man utkräva ansvar, eller behövs inte, det finns ingen ansvar att utkräva, för ingenting har gjorts fel. Nej, jag vet inte, men ändå alltså. Och man får väl ja, kanske säga att nu går Trump sidan eller vad jag kallar det för, ja, nu kommer de dra på. Nu kommer det bli en mättning av informationsflödena. Eller förmågan att motverka information kommer mättas sönder. Nu faller trovärdigheten big time närmsta veckorna. Och den här veckan inte minst, som sagt, det är spännande tider, precis som vi inledde det här med. Det är till och med lite Gandalf på femte dagen och så. Sen kan man dra alla sagoassociationer. Man vill ju ut i det här då. Det är lite trevligt, måste man nog säga. Och som sagt, de här FBI-agenterna som har varit med i den här räden mot Mar-a-Lago då, de är alltså under ja, brottsutredning alltså från Durham för maktmissbruk alltså i det här. Men å andra sidan får man vända på det och säga så här, de har nog inget val eller? De har nog så att säga, för länge sedan hamnat på den sidan med ett staket, så det går inte att komma tillbaka. Eller bara glöm det helt enkelt. Jaha. Och ja, personalfrågorna som hotar försvarets tillväxt alltså. Som vi var inne på nyss här då, så kan man väl säga så här att ja, Sveriges försvar ska växa, men hur en organisation som är van vid att dra ner ska ställa då om till att växla upp. Alltså. Och man ser alltså en myndighet som har svårt att sätta personalen i fokus och upplever en växande frustration och uppgivenhet på förbanden. Och man kan väl säga så här, en organisation som kategoriskt har motarbetat det naturliga ledarskapet i, låt säga, kanske 200 år eller så där, eller vad det kan röra sig om alltså. Ja, det är klart att man får vissa ledningsproblem. Det finns ju liksom inte som idealismen, eller vad vi ska kalla det för då. Det, alltså, den moraliska idealismen, alltså den filosofiska idealismen, den är ju liksom, sitter ju rätt långt bak i tåget, eller det står rätt långt bak i leden i vart fall. Om den ens finns kvar någon. Så. Utan det är ju så att säga, ja, det är materialism som gäller det här. Alltså, det är egennytta. Och då blir det ju så. Det finns inget utrymme för idealism i det där. Och allt mindre med tiden. Och därför har vi helt enkelt det som ska vara ja, icke-politiserade institutioner. Nu ränner de runt i Pride-tågen och hej och hå liksom. RFSL och Gunnar och Alva och Margaret Sanger och Fosterhandel och till alla liksom.
Det är bara så. Och det är helt jävla osnyggt alltså. Och därför säger man ju från försvaret så här att det finns en stor lojalitet bland medlemmarna och en glädje över att försvaret äntligen växer efter år av neddragningar. Ja, man har ju alltid upplevt att man torskar hela tiden. Men samtidigt en besvikelse över att det inte finns personal så det räcker. Nej, det kan man ju konstatera. Och vad beror det på då, tror. Vad kan det här bero på? Möjligen alltså. Ja. Man självkritik verkar som sagt inte vara det de har tränat mest på helt enkelt. Ja, det finns en känsla av kollektiv utbrändhet däremot. Och för att man går så tungt alltså. Det kan man göra under kortare tid, men när man ser att det inte kommer något tillskott, när det inte vidtas några konkreta åtgärder, då går det inte i längden. Och vad sa egentligen Kreml om det här med Sverige i förhållande till Ukraina? Skulle inte Sverige bli ett föregångsland alltså? I det. Och vad sa man om Ukraina när man gav sig in där? Ja, man skulle avnazifiera och demilitarisera det. Jaha, ja. Men om Sverige ska vara ett föregångsland så då vill det väl till då? Men då kan de inte hålla på så länge, för då behöver inte de gå efter. Då går de ju före i Ukraina. Så hur långt bort kan Sverige egentligen ligga i det här? Ja, vad sa vi ljuset från öster om 5 dagar? Vi får se hur det blir med den saken. Men det kommer ju att hända grejer. Det är bara så. Det här kan de inte hålla på hur länge som helst. Det är helt omöjligt. Och det här sitter som sagt ihop alltså. Och ja, många av de personalfrågor som uppmärksammas den senaste tiden, piloter som tar tjänstledigt på grund av dålig pensions- och lönevillkor, och då kan man väl säga så här, med ekonomin på grund av det, då är det väl färdigt då liksom, det vill inte snacka om dem, för de ska inte vara i försvarsmakten, de får flyga någon annans, var det så här. Soldater med tidsbegränsade anställningar som tvingas sluta har på grund av grund i beslut som fattas flera år sedan och som man försökt påverka under flera, men man får vänta nu, får se här nu. Tidsbegränsade anställningar, man kan väl inte få livstidsanställningar om man är soldat, eller tror man det ska vara krig för alltid eller? Man blir väl soldat för att man tror att det kan bli krig, inte för att det ska vara fred. Är man säker på att det inte blir krig, eller att det inte blir krig, då blir man ju inte soldat, om man så att säga ska vara rätt virke. Man måste ju liksom, ja, men ska det vara idealism här då? Och det kan ju låta krasst alltså. Men och så att säga, vill man ha fred så rusta för krig. Tillverkar inte vi vapen så gör någon annan det. Ja, jag menar det. Det är inte bättre att öva på dialogen kanske. Ha en bättre själslig utveckling. En mer verklighetsanpassad karta, preferenskarta och känslogrundade värdering. Det är inget bättre med det, eller? Nej. Utan alla ska vara små, giriga, egocentrerade roffare. Och sen går man in i förhandlingarna. Det är ingen risk att det först, men jag säljer ut de andra för så här mycket. Men det kanske det är så, jag vet inte. Bara man är det man kan få i de där sammanhangen då, när de här, ja, genierna då. Ja, det är som det är. Det finns en känsla av kollektivt utbrändhet, och det är väl skönt det då i sådana fall. Det är väl perfekt då när de med den, så att säga, själsliga dispositionen börjar känna den saken. Det kan man väl säga sådär. Det verkar gå svårt med egen nytta. Ja, som sagt. Det är som det är. Numera. Jaha. Och ja, vad ska vi säga egentligen om det här med Durham? Alltså väldigt snart kan vi väl säga. Det kommer vad det lider alltså. Och nu börjar valrörelsen komma i fokus, påstår man då från Omni då. Och jag vet inte. Vet vi om det har fuskats vid valen, eller verkar det finnas en risk för att det har fuskats på någon annan? Något annat håll liksom. Och skulle det kunna vara så att till exempel Kina är inblandad i det där, och någon som är inblandad i Kina har på ett brutalt vis lagt sig i Kinas inre angelägenheter då kanske, eller sådär. Jag vet inte. Så vi får vår slängas leven från öster i alla fall.
Fast det är det amerikanska valet det handlar om. Därifrån kommer inrullande. Om det kommer runt jorden, alltså det är väl en smakfråga kanske. Så. Men det blir vad det blir nu här. Och ja, det håller på att skita sig big time för den djupa staten alltså. Och artificiell intelligens är framtiden för, inte bara för Ryssland utan för hela mänskligheten. Och med det kommer då otroliga möjligheter också. Och ja, men också hot som är svåra att förutsäga, och den som blir ledare i den här sfären då kommer att bli världens härskare. Vi får väl hoppas då i alla fall att det blir någon form av klokskap i den meningen, alltså någon form av eftertanke verkar ledande. Vi får hoppas att materialismen lämnar ledarskapet för tid och evighet. För det är inget ledarskap då. Filosofisk materialism alltså. Utan lite mer moralfilosofisk genialitet får vi hoppas på. Kanske till och med så långt som att vi en allmän ökad medvetenhet om det intellektuella, emotionella klimatet alltså. Kanske lite mer så. Vi får se, men det är många som vet det här nu alltså. Och det är vackert så också. Steve Bannon tycker i alla fall att vi behöver inte hålla på med någon revision av Fed, alltså amerikanerna. Det här med centralbanker, det behöver man inte hålla på med på det viset. Utan det är bara att lägga ner skiten alltså. Och det kan man väl säga först som sist, att så kan man ju säga, men det är ju som att säga så här också, att vi behöver inga lagar av den enkla anledningen att om alla människor är tillräckligt utvecklade så vet alla när de gör rätt i förhållande till det allmännas bästa. Problemet är med det här att alla är inte så bra riktigt ännu, och kanske inte nästa vecka heller. Men till jul så kommer alla garanterat vara i alla fall. Eller kanske inte så. Utan det är nog ganska bra om vi håller oss med ett antal centraliserade funktioner i det här. För det är mycket besvärande där om alla ska göra allting. Det här med arbetsdelen kommer inte fungera så där jättebra. Och så vidare och så vidare. Sådär. Och det här med säkerheten blir jävla krångel. Man ska alltid behöva vakta allting hela tiden då. Människan blir inte, det kommer inga sådana där, i den meningen alltså, sådana frekvenser. Det kommer ju stegvis, och det kommer till i delar sådär, lagom delar också. Elefantdelar kanske. Sådär. Men vi går rätt väg i alla fall. Men vi ska nog inte börja med att köra allting fritt, för då kommer det finnas en del ljushuvuden som kommer att utnyttja det här och exploatera omgivningen istället. Det är också helt jävla säkert. Ja, och det här med har vi varit på månen eller om jorden är platt och de här grejerna. Alltså, ja. Vietnamkriget var kört alltså, så det är väl ingenting att snacka om sådär. Och man måste fortfarande få ut pengarna i offentlig konsumtion, och då fick det väl bli då en antal sådana här NASA-varianter. Det kan man ju inte tänka, de budgeterna är ju var med. Alltså, och de pengarna gick ut i offentlig konsumtion, så var det bara. Och sen kan man säga så här, eller varför då? Ja, det spelar egentligen ingen roll nu. Det förändrar ingenting om vi har varit på månen eller inte. Eller om jorden är platt eller inte. Det förändrar ingenting. Men ska vi, är det någon som ska åtalas för mened eller vad? Är det någon som ska liksom ha någon, om det nu visar sig att det är så en bluff och så vidare, blir det den befolkning som har gått på det här i så fall? För man kan inte gärna säga så här, men det var första och enda gången, det tror jag inte på i så fall. Andra gånger finns det helt säkert frågan om det här är ytterligare en gång. Men om det är ytterligare en gång, är det någonting som har någon större avgörande betydelse i något sammanhang kanske? Inte, nej, det tror inte jag heller faktiskt. Jag tror inte heller att det är det. Så vi håller oss ganska hovsamma i uttrycket i det där.
det är inte stor idé liksom att hålla på. Däremot så kan man livligt föreställa sig att vissa underrättelsetjänster tycker att det här kan vara en fin grej liksom. Alltså hypotetiskt då. Och plantera som projekt då för att... Nu är ju Werner inte ett sånt exempel skulle jag vilja påstå. Men om man nu ska misskreditera då, om man ska säga att jag ska misskreditera någon till exempel. Då kan det ju vara sån här månlandningstrams då. För det var ju de ändå som, ja, med konspirationsteoriernas grundande och sådana grejer. Det där förstår ni nu. Så är det bara. Jaha, och ja, handel med medlemskap och andelar i föreningar. Alltså, ja, det här är ju för latcho alltså. Det är för jävla bra. Det är svenskt alltså. Lägenheter till salu slår rekord i staden alltså. Och man kan väl säga så här, handel med medlemskap och andelar i föreningar med rätt att bo i en lägenhet kallas för en bostad, så är det en så kallad bostadsrätt alltså. Lägenheten tillhör och ägs av fastighet som styrks av lagfarten från lantmäteriet. Fastigheten är ofta belånad hos banken som har en inteckning som säkerhet för lånet alltså. Och det är det kollaterala värdet på den här skuldhandlingen alltså. Liksom ligger parallellt också då, den våldsam säkerhet då. Bostadsrättsinnehavaren, han har ingen säkerhet för... Han har ju sin andel i föreningen alltså, så han har ingenting alltså. Handel med andelar med nyttjanderätt av en lägenhet som investering är spekulation, och om föreningen går i konkurs så tar banken fastigheten bara. Andelar med nyttjanderätten blir värdelös och rätten att nyttja lägenheten upphör alltså. Det är Seppo Kesti som har skrivit där i botten, och det är ju liksom, ja... De har alltså svårt att förstå, många har väldigt svårt att förstå det här hela, och bankerna har sett det hela som riskfritt att låna och sälja pengar till att investera i bostadsrätter. Ja, det är sällan en bostadsrättsförening går i konkurs då de säljer kakan och har den kvar alltså. Men stat och kommuner har lånat så mycket för att det var så billigt att låna, och det kan man väl säga, så att det blir så billigt att låna, det har att göra med skuldmättnaden. Räntorna måste gå på noll, mot noll, de kan inte höjas om problemet är den växande räntekostnaden. Nej, det går inte. Då blir det ingenting bättre, då blir det sämre. Men det här tror jag faktiskt vi har förklarat nu. Så det här alltså. Ja... Det där är i alla fall helt patetiskt att det här ska liksom kunna finnas ens. Men det säger ju en del om det här. Vem's fool me once, shame on me. Ja. Ja, ja, det är ju som det är helt enkelt. Och här har jag fått indelat då en artikel av min favorit alltså, Brandon Smith alltså, på tal om själslig saktfärdighet alltså. Där kan man säga att det har inte rört sig så mycket på de sista 10 i alla fall. Och jag vet ju någon gång jag pratade med folk dagligdags och där och jag liksom reflekterade, ja, som jag uttryckte på det, att det dagens jävla idiotlitania alltså. Ja, och alltid glömmer de här viktigaste delarna, och alltså en utpräglad filosofisk materialist alltså. Så. Nej, det där är det är som det är. Men man får ta det här i delar. Det måste gå framåt så att säga. Vi måste bli intellektuellt, emotionellt orienterade nu sådär. Och ja, och som sagt, det här med AI, det beror allt på vem som sitter på kontrollen alltså. Och ja, det här med Trumps känslor upp och ner efter räden, ja, det blev mörkt då. Han blev mörk och pekade ut mullvadar och sådär. Som Stalin nästan alltså var inne på. Ja. Men underrättelsetjänsterna har aldrig haft någon uppgift att infiltrera och hålla på. Det har de aldrig haft överhuvudtaget. Så. Nej. Nej, men då så vet man ju det. Ja. Sådär. Och ja, det är ju mycket kring det här med Mar-a-Lago. Och det är ju vattendelare. Det är ju så det är. Och vi har väl tjatat om det där rätt så mycket. Och men det är nu en gång vad det är. Och det här kommer upp i dagen. Och vi var ju inne på det här med
J. Edgar Hoovers Evil Brainchild då. Och jag vet inte som sagt hur man ska förhålla sig till det där riktigt, om man inte har liksom med i ekvationen då att familjen Dahl var vad de var, den djupa staten var framförallt vad den var, att liksom ja, vem, om nu man ägnar sig åt den McCarthyismen och sådana här grejer, och förmodligen är ju då den bästa oppositionen där man kontrollerar själv, så det är klart att om man nu visste att Tucker Carlson då, den första där, befann sig i Hollywood och sådana här grejer och allt det här. Men vad var det här egentligen för någonting? Det kanske var värre än det här med Stalin. Det var det ju helt säkert. Ja. Eller i vart fall på samma nivå när det gäller bedräglighet. Eller bedrägeri i systemfunktionen. Och det är ju rätt så bra liksom att hålla i minnet nu i de här tiderna. För man går lätt bort sig där och börjar chatta om länder och sån här skit liksom. Det handlar inte om det. Det handlar inte om det. Det handlar om gemensamma, koordinerade, samfällda insatser för att motverka den djupa staten internt, hemma vid alltså, för respektive landsledare. Och där är alltså inte Magdalena Andersson riktigt vid rodret. Och frågan är hur man ser på Magdalena Andersson då från den här sidan som motverkar den djupa staten. Hur såg man på det här? Vad som hände vid den här båten? Kearsarge där alltså. Och han som grinolle där. Som lämnar in avskedsansökan. Billy. Vad var det här egentligen? Ja, det blir vi snart. Ja, varse. Och ja... Vi har en fantastisk framtid att, som vi kommer få uppleva alltså. Och som sagt, det här extrema snaskandet och plottret som, ja, hur kommer det sig att man kommer med sånt nu egentligen? När det faktiskt är uppenbart att det är de övergripande funktionerna, rörelserna, krafterna. Som kommer att spela en avgörande roll. Det är ju jävla märkligt alltså. Ja, det är konstigt. Och nu handlar det inte om att man ska förmå se de små sakerna i det här. Nu gäller det att ha förmåga att lyfta. Det gäller att leda till vidare ledning och upplysning alltså. Ja, vi har det som vi har det helt enkelt. Och en för detta biträdande FBI-chef säger att det är ett handfull människor i ledarskapet som håller på att politisera det här. Och ja, men det är väl ungefär som den svenska militären. Jag menar om man tar det för 200 år sedan, då var det väl på ett sätt liksom. Och de som vart och knäktar då, de ja, hade ju en moralisk disposition då. Den där blir med tiden förskjuten eftersom fisken ruttnar från huvudet. Och till slut finns det inget kvar ens på bottennivå som inte är av samma skrot och korn. Faktiskt. Det kommer inte nerifrån då så att säga. Utan det måste komma från andra hållet alltså. Och ja, det här med att varför Biden-administrationen då, eller underlivsporslinens administration, delar underrättelsetjänstuppgifter med Kina i kongress- och senatsförhör här nu. Är inte det konstigt? Är det rimligt? Är det bra att det är så? Men det här är ju det Kina som har uttryckligen sagt att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det handlar om den senaste tidens svårigheter. Ja, ja. Det kan man ju tycka. Och det här med Ryssland också, ja.
Och bankerna dröjer med höjning av sparräntorna. Vad konstigt. Mm. Det var ju konstigt. Varför höjer de inte där också då, då? Varför höjde de inte när de höjde till 500% på styrräntan förra? Varför höjde de inte inlåningsräntorna för? Ja, ni ser ju, det här blir lite tråkigt. Men vi får glädja oss med lite uppiggande nyheter från Jimpan. Jimpalimpan, han vill se mindre vård och mer straff i Sveriges fängelse. I sitt korta sommartal, säger han att kriminalvården bör byta namn till Straffverket, enligt Expressen alltså. Och myndigheternas främsta uppgift ska inte vara att vårda. Det ska vara att låsa in och straffa och hålla kriminella bort från gator och torg, säger Jimmy Åkesson. Och det svenska rättssystemet är helt fantastiskt, enligt Jimmy då. Alltså, det finns ingen som helst, nu börjar nivån bli så att det blir lite skämsigt nästan. Alltså lite, man känns lite förlägen alltså, när man sitter här och blir rosa på kinderna. Alltså. Sådär. Mm. Men som sagt, det är väl snudd på att man får hoppas på att det blir ett val då. Och att Jimmy får vinna det där valet alltså. Det vore ju liksom det magnifika, eller möjligtvis att Magdalena då vinner igen då. Sådär, eller ja, så kan det ju bli ett val. Alltså det kan ju bli lite olika grejer där. Men, och här är det ju rätt så speciellt kan man säga med vårat system. Och ja, det här med att man inte ska begå brott från början, det är liksom ingen väg då, utan det gäller att låsa in då. Och sen kanske vi ska privatisera fängelserna på en gång. Och så vidare. Så har vi en fängelseindustri och den tjänar ju faktiskt mer pengar ju fler som sitter inlåsta. Det blir ju lite som ett självspelande piano där alltså. Mm. Det finns ju några filmer om det där med de här privata fängelserna som faktiskt ofta tycks bli en smula korrumperade. Kan det vara bäring på verkligheten? Jag har ingen aning faktiskt. Men ja, det är ju som det är alltså. Och Dan Bongino, han är inne på det här att det faktiskt har varit korruption förr i USA. Alltså, och det här med att justitiedepartementet var korrumperat långt innan den här Trump-rassien. Det ska man aldrig glömma bort, säger han. Nej, jag vet inte. Nu är det ju som tur är så är ju inte det svenska justitiedepartementet och den här verksamheten som de bedriver, den är ju inte korrumperad alls. Alltså. Den är helt liksom klanderfri. Alltså. Ett moraliskt föredöme för kommande generationer. Mm. Ja då. Ja då. Ja, sådär. Lite gulligt kanske, jag vet inte. Eller inte alls kanske, jag vet inte heller. Ja, och som vanligt JP Morgans ädelmetallshandel då blev skyldiga då i någon form av rättegång då och ja, manipulerat världsmarknadspris på guld. Mm. Jo, men handlar om det på terminer. Det är ungefär som jag tror att det är så med energin också. De handlar med prylar de inte har som inte finns. Energin är ju inte tillverkad än när de köper och säljer den. Så är det ju. Mm. Vad händer då egentligen? Det är tiden på något vis här som är. Och det är ingen risk att någon fuskar med det där. Nej. Och Sveriges gröna omställning får kritik i The Guardian alltså. Ja. Det där är ju lite mer komplicerat än vad kanske Guardian är inne på lite grann här. Alltså det här med polariseringen, partiseringen. Mm. Faktiskt. Det är bra att tänka sig för två gånger alltså. Jaha. Och ja, vi får väl hoppas att Joe Biden får ett vettigt slut på det här nu alltså. Det blir ju liksom inte, ja, det är ju faktiskt någonstans också synd om han är människa trots allt, alltså så. Men ja, vi får hoppas att det inte blir helt hopplöst, så. Mm. Jaha, och
Och man får ju känslan av att det är liksom en löjlig komedi eller en Monty Python-film det här. Alltså det är svårt att skilja i det här. Man tycker det är jättekonstigt alltså. Och ja, många tycker ju att det här med om statsapparaten är korrumperad, fungerar det i ett land när det är så? Det kan man ju fråga sig. Det är ju förmodligen så att det är lite mindre än man tror alltså. Och Donald Trump Jr. har ju inte låtit bli att ta upp det här. Alltså när, vad som händer då, hur de minen på FBI-agenterna när de kommer på att de här 15 lådorna som de tog från Mar-a-Lago är fulla av Hillarys suddade e-mails. Det där som CrowdStrike suddade, det där som Ericsson kontrollerade CrowdStrike suddade. Ja, man vet ju inte faktiskt. Man vet ju inte vad det ska bli av det där. Men lite tråkigt alltså för FBI. Tycker ni inte det? Det är synd om dem faktiskt. Ja, det är som det är nu och det är bra. Och ja, vi får väl hoppas att den här veckan inte spårar ur fullkomligt nu. Alltså, för nu är det stora saker på gång helt enkelt. Det är inte så att det inte har hänt mer saker än förra veckan. Veckan innan och så vidare. Så det är alltid mer och nu blir det ännu mer. Fast lite grann kan vi nog tänka oss att det blir lite stando ändå. Alltså. Men den här nästa valfilmen där i 20, den är nog en del. Och, så är det. Och sen Ljuset från Öster där den 17 på fredagen. Va? Nej, på onsdagen. Ja, 18 på torsdagen så var det. I övermånad, onsdag. Ja, det där är speciellt alltså. Det var 12 där som den där kom upp. Ljus från Öster. Så det blir den 17 alltså. Ja då, det är speciellt. Det är det. Jaha. Press på sol, kärn och vattenkraft i extremvärmen i Omni då, som sagt. Och värmen med uttorkade floder som följd skapar press på hela vår generations elsystem, rapporterar BBC då. I Italien har produktionen från vattenkraft fallit med 40% det senaste året, som till en följd av torkan och liknande tapp syns i andra europeiska länder. Vattensituationen skapar även problem för kärnkraftverk. När mängden vatten i floder är låg och när vattnet är varmt, så måste du mer eller mindre sluta kyla ner kärnkraftverk, eftersom vattnet som släpps ut är farligt för fiskar, säger Sonja Senevirratne, professor vid ETH-universitetet i Zürich, till kanalen. Dessutom påverkar solpanelen negativt av värmen, då vid temperaturer över 25 grader blir verkningsgraden betydligt sämre, enligt energikonsulten Catherine Porter. Jaha, solpaneler som inte tål 25 grader och vatten som är farligt för fiskar, och allt är som det ska vara. Eller är det någon annan som har en idé om vad de håller på med? Är det ägnat att skapa någon form av reaktioner som ska leda vidare i en viss given önskad riktning, för att man ska nå ett vidare opinionsbildningsmässigt klimat, för att ytterligare informationer ska kunna skapa andra opinionsbildningsmässiga effekter? Jag vet inte. Vad tror ni? Alltså, ja, ni tror det också. Det tror jag också faktiskt. Det är väl så ungefär alltså. Och ja, det där är lite sådär halvtydligt nu, skulle man väl kunna säga. Och man kan ju tycka att det här är helt uppenbart alltså, att det här borde alla se. Men det är helt otroligt alltså. Man kan missta sig hur många gånger som helst på människors ovilja att byta känslogrunder och värderingar. Det går faktiskt bra alltså. Faktiskt. Jaha, och som sagt, vi har dragit igenom den här måndagen då, och många har väl höga förväntningar på den här veckan, och jag tror inte vi blir besvikna heller alltså. Det tror jag inte. Och vi får väl köra direkt om det behövs också. Så där, vi får vara lite på standby här nu. För det kan ju bli väldigt dramatik. Och vi måste som sagt räkna med att man kommer
tvinga upp den svenska befolkningen på tå. Och om man tyder järtecknen då, det tittar spåbladen eller tesumpen eller kaffesumpen eller vad det nu är för någonting, inälvorna på fiskarna eller whatever. Eller om man lägger ihop allt man ser omkring sig i världen, all information, ja. Då är det spännande tider och jag är fantastiskt glad att få göra det här tillsammans med er. Ni ska ha det största av tack för allt och sen hörs vi vidare då senast på onsdag. Hej, trevlig kväll förresten.